Jag har ju en väldigt normativ modevärld och medievärld överlag som är i stort behov av utveckling. Sen när jag var typ 11 år eller något sånt där så fick jag min första symaskin och började sy och älskade det. Sen gick jag London Fashion Week och sen på Bryssel Etnotendens Fashion Week, sen på Stockholm Fashion. Om det är någonting som fortfarande är för långt, klipp av det. Louise Linderoth föddes 1993 i Örebro. Som barn gillade hon att dansa och gick på gymnastik. Men tidigt i tonåren då hon fick sin första symaskin förändrades allt. Hon hittade sin passion, att skapa mode. På gymnasiet gick hon hantverksprogrammet med inriktning kläder och mode. Och sen har det fortsatt med designutbildningar. 2017 visades hennes examenkollektion på olika fashion weeks i Europa. Det var då hennes designkarriär tog fart. Nu driver hon ett eget företag och har jobbat med modeföretaget Gina Tricot. Mitt namn är Louise Linderoth. Jag är 27 år. När jag var 10 år så fick jag en immunologisk överreaktion i kroppen. Det var en lunginflammation som spred sig till ryggmärgen som gjorde att jag fick en inkomplett ryggmärgsskada i nivå C6-C7. Så den är ganska högt upp vid nacken. Den är också väldigt inkomplett så att för mig så påverkar det i stort sett från låren och neråt. Så att jag använder rullstol. Ja, precis. Jag jobbar som designer. Just nu så studerar jag min masterutbildning på Textilhögskolan i Borås. Och jag har egentligen alltid, ända sedan jag varit liten, älskat att uttrycka mig kreativt på olika sätt. Sen när jag var typ 11 år eller något sånt där så fick jag min första symaskin och började sy och älskade det och kände att jag verkligen hittat mitt sätt att uttrycka mig kreativt. Jag har även alltid älskat kläder och styla kläder på olika sätt och sådär. Det var väl egentligen sista året på Textilhögskolan när jag gjorde min examenskollektion och den visades på först var en examensvisning i Borås och sen på Stockholm Fashion Week och London Fashion Week. Och sen på Bryssel Etnotendens Fashion Week. Det var då som mitt arbete fick se dagens ljus lite mer. Ja, det är ju en fråga som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och jag tycker ändå att det har blivit mycket bättre på senaste tiden, de senaste åren. Men det är också en fråga som fortfarande känns väldigt aktuell och något som behöver förbättras mycket mer. Att vi har ju en väldigt normativ modevärld och medievärld överlag som är i stort behov av utveckling. Men det är också svårt att veta hur man ska ta sig an det och vart man ska börja egentligen. För att det handlar ju om efterfrågan. Och alltså vill man ha till exempel modeller med funktionsvariation för att man skapar kläder som ska användas av modeller med, eller människor med funktionsvariation. Så jag märkte ju av att det var väldigt svårt att få tag på modeller med funktionsvariationer. För att det inte är någon annan som vill ha det. Då finns det ingen anledning att ha en agentur med det utbudet. Så det måste ju liksom börja någonstans. Och det är mycket av mitt driv att få igång modevärlden. Att se olika typer av kroppar och inte bara
den normativa modekroppen som är typ 1,80 lång och superspinkig, utan att det är väldigt intressant att se på mode utifrån kroppen som den ser ut och kroppens olika skillnader på olika människor och vad det kan ge för inspiration till olika typer av design. Så det tycker jag är väldigt roligt. Ja, det är väl lite samma där, att vi är ju på god väg att göra det bättre, och jag tycker att det handlar mycket om representation. Att det är ju en sak att det ska finnas kläder i butiker så att man liksom ser kläder som kan passa en, exempelvis jeans som är konstruerade för en sittande position, som jag har arbetat mycket med på senaste, att det ska finnas, utbudet ska finnas, att det finns kläder som är gjorda för ens kropp och inte bara för en standard kropp, vad det nu skulle kunna vara, men att det finns ett utbud som passar formen på ens kropp och som har en passform som fungerar. Det är ju en sak, men också representationen i hur vi presenterar mode i olika reklamsammanhang till exempel. Vad är det för kroppar som ett mode presenteras på? För det handlar ju väldigt mycket om hur pass delaktig man kan känna sig också, för att jag brukar säga det med tillgänglighet överlag, att det kan vara hur tillgänglig som helst liksom på det fysiska planet, inga trappsteg, inga trösklar eller någonting på exempelvis ett event eller en butik. Men sen när man märker att människor runt omkring kanske börjar kolla lite snett på en, eller att man känner sig som liksom som en zombie bland människor, att man känner sig helt annorlunda, då är det inte så himla tillgängligt ändå, även fast det kanske inte är några trappor. Sen så kan det vara ett ställe där det är trappor överallt och otillgängligt och det finns ingen stor toalett eller någonting, men folk är så himla öppna och välkomnande och vill hjälpa till och inte ser den som att det är någonting annorlunda, till exempel sitta i rullstol. Jag känner lite samma med modebranschen, att vi behöver ha en bättre attityd först och främst. Och så handlar det mycket om vad vi ser utöver, just att det ska finnas kläder som faktiskt är gjorda för andra typer av kroppar än den 1,80 superspinkiga stående och gående kroppen. Utöver jeans som är konstruerade för en sittande position, så tycker jag väl främst att det är viktigt att känna sig, det kanske är en liten klyscha, att när man känner sig snygg så är man snygg, men det är också så här, om man har ett plagg som är obekvämt eller skaver eller trycker in någonstans, eller då syns det. Hur lite man än tycker att det syns själv i spegeln, att det syns att någonting är obekvämt, så syns det. Och det är liksom inte, man får inte en härlig output. Alltså jag tycker att mode och så här, ett modetips, det handlar liksom om en helhet, om en output, om någon sorts karisma som man kanske förhöjer eller så, med hjälp av kläder. Och då är det väldigt viktigt att det ska vara bekvämt, att man ska känna liksom att det är omfamnande och härligt och inte jobbar emot kroppen på något vis, eller skaver och är liksom lite för tajt här eller så här. Så ja, det kanske är klyschigt, men någonting som är bekvämt och som känns bra. Och lite mer specifikt modetips, eller om man nu kan kalla det modetips, men hur man kan ta sig an kläder som finns ute i butikerna som kanske inte riktigt är anpassade. Det är trendigt med så här kroppade jackor och kroppade tröjor och linnen och allt sånt, men som är korta liksom till midjan och så här. Och det funkar väldigt bra om man tänker med jackor till exempel. Om man sitter i rullstol, att det inte ska behöva bylsa sig massor vid hjulen och vara i vägen. Och om det är någonting som fortfarande är för långt, klippa av det. Jag brukar klippa av allt möjligt, framförallt jeansjackor tycker jag är jättesnyggt när det blir liksom fransigt ner. Jag brukar klippa dem i midjelängd för att de inte ska vara i vägen när man rullar.